galotter, 3 galotter, 61 halvor. 1, 2.
Nu det är den här tempo att öva i lugn och ro och försöka ha de här punkterat rytmerna exakt och sen de här korta noterna sådana kort. Para, pappa, också när det är tyst. Hoppas att det hjälper att öva med den här styckena så att sådant övningstempo skulle vara bra till nästa onsdag.